Hur ser du på den här turneringen ändå nu som har gått? Ni tar ändå ett OS-silver rätt så överraskande. Ja, precis. Alltså det är ju en bragd faktiskt det vi har gjort. Och jag är jättestolt över alla. Det är ju många unga tjejer i det här laget som bara gått in och levererat. Och det kan ingen någonsin ta ifrån oss. Nu är vi så otroligt nära guld. Man vill ju alltid lite till. Och det är därför jag är lite besviken nu. Men jag är samtidigt på andra sidan av hjärtat väldigt, väldigt stolt över vad vi har gjort. Det är någonting som är historiskt. Och vad säger du om din egen turnering? Du har ju klivit fram och varit vägledande i många matcher. Jo, jag kan nog stå här med ganska stolt hållning ändå. Att ha fått möjlighet att avgöra på straffar, liksom, det är ju helt underbart. Och... Nej, jag är nöjd. Men återigen, vad hade vi gärna velat ha det där guldet? Vad säger du om din egen framtid i landslaget? Precis efter slutsignalen när vi inte vann, då tänkte jag, nej, då får vi väl vinna EM då. Så det satsar jag ju på såklart. Men sen får vi se vad som händer efter det.